dur. Gel. Willkommen im Pride-Punkt, mit mir. Komm schon, komm. Komm schon, komm. Komm, gelt mir. Komm schon, komm. Gelt mir. Nein, im Pride-Punkt. Han lever. Jag tar honom, mamma. Nej, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Du är sämsta teamet än ever. Hjälp mig. Så, nu, du kan ta dem. Du har ju ett vapen. Du vet hur man gör det här. Knockout. LOL. Den här killen, jag slår ner med pickaxe. Det här är så jävla tragiskt. Så jävla tragiskt. Vad tar vi? Ska se om det fanns... Oh, här finns ammo. Tack gud. Så har du dödat de andra nu? Ska jag döda inte? Vad säger du? Döda inte. Dödade du inte han? Fuck, hjälp! Behöver du hjälp? Ja. Okej, jag förstår. Jag ska bara ta den här, vad heter det? Jag ska bara ta det här vapnet, du vet. Nu ska bara gå och loota den här kistan. Döda. Var är han? Där. Okej, kom, vi pushar, kom. Kom, vi pushar. Vi pushar, kom. Okej, kom, pusha, kom, skjut. Nu har jag ingen ammo. Ta honom oj! DÖ! Emoj, du har det här. Ja! Döda! Jävlar, åh nej. Bolt action. Wow, det där gick hemskt. Där är han. Där har jag den där bro. Jag känner mig redan med. Jag tycker han. Fyra. Nej. Alltså, det är himla synd. Alltså, jag tror du måste leva med det lite mörkare. Jag kanske är målbrottet, inte fan vet jag. Hugo. Jag står ingenting på. Vet du, det är en person där så att... Oh, här har vi väntat mig. Vad kan man få för den? Den är grön. Shotgun för 200 trä, det är... Det är shotgun. För 200 trä, det är inte värt. Kristan är tagen. Är det här taget? Kegel. Det här kanske är orotat. Oh, här var det. Ofta inte gejlet är ju lootat. Alltså, finns det ingen minikyl? Behöver du shields? Ja. Nu har vi en vapen. Den kan vi också ha. Nu är jag en liten bärkopp och tjock. Oh, det här är prison inte lootat. Är det den delen som jag är i alla fall? Inte det här då. Jag antar att de som lootat här var väldigt dåliga på att loota. Jag tror Rare Epic har gått bort eller någonting för att alltså, jag hittar den aldrig. Och jag kör många games per dag. En rare epic shotgun. Du vet väl att de tog bort, vad heter det? Smoke grenades. Ja, men det vet jag. Men varför? Vet du varför? För den är väldigt dålig. Så det var därför. Det är den här. Säker? Ja, kolla här. Kolla här. Du sparkade på honom. Hoppa på honom. Åh jävlar. Vart var han då? Du sparkade på honom just. Du sa det. Va?
Du. Hugo, vill du se något coolt som jag kan göra? Hugo. Vad fan? Jag tror jag ska hitta en ny random. Hugo, kolla här. Hugo. Kolla här. Kom igen, springa. Fejtan. Ja, vi kommer dra till fejtan. Hugo, stå still. Nej, okej. Vad hittar du för något? Jag har ingen aning vad du hittar. Jag undrar också varför du späckar en person. Ja, nu får jag. Hittar grön pump och sitter i en grön år. Nice. Den här skogen brukar inte vara lutad. Det här var väldigt stelt. Ska jag kolla om det finns en jättebra kört i den här matchen? Jag tror jag kollar om det finns en jättebra kört. Åh, där är en Japorto Fort. Den här är på gång. Är det folk? Ja, kom. Gå, det är folk. Kom bort, jag blir dödad. Hugo, fort, jag blir dödad. Hugo, kom då. Fort. Hugo, kom. Vad? Jag blir dödad, hjälp. Det kommer en bright bomb mot mig. Han har shotgun, kom hjälp mig. Han är en bright bomber. Han lever.